Tjena, tjena. Välkomna tillbaka till sändningen här. Vi kan trycka ihop oss lite mer så får vi plats här för att vi har lite... Vi kör obemannade kameror här och det är ju en stor gemenskap i ultralöpningen. Och det visade ju också den oerhört dramatiska upplösningen av sextimmarsloppet här. Där Karima Makrouf och Samuel Johansson som sitter bredvid mig hade en sputtduell på sextimmars. Det skilde ungefär 80 meter efter sextimmars löpning. Karima, vad känner du så här efter det här loppet? Det känns bra nu. Jag vet inte om jag kan stå efter att ha suttit på stolen, men det känns bra just nu. Vad hade du för förväntningar innan? Att avsluta loppet och inte komma sist, som jag sa. Men jag hade kollat lite grann och kanske komma trean, fyran. Det kändes limonigt. Och nästan 69 kilometer, du måste vara oerhört nöjd med det. Ja. Jag hade räknat lite 70, men skamgräns var 60 kilometer, så det är bra med 69 plus. Stort grattis. Men på sluttampen så fick du ju stryk av Samuel Johansson. Vilken gentleman. Ja, nej, men jag visste inte att det var så jämnt. Men sen hörde jag, jag gav ju allt jag hade så att sekunderna trillade ner. Och, ja. Men sen hörde jag någon svor till. Och var det du? Det var någon annan, så jag bara tänkte, vad var det för något? Fast jag skrev, åh nej. Ja, nej, det kanske var det. Ja, jag hade ingen aning att det var så jämnt. Hade jag inte det, jag visste faktiskt inte. Och du har ju inte heller så jättelång meritlista. Vad kan du berätta om vad du har gjort tidigare på ultra och andra distanser? Ja, mest är det ju maratondistansen där, men jag har sprungit ett 100 km lopp Lappland Ultra. Men inget 6 timmar, jag är helt rookie här, så jag var här bara för att se och lära, så att man lyckades vinna. Nej, det är helt otroligt, det finns inte det. Men det är okej. Det är okej, jag är inte sur. Du vann ju damklassen, så ni har ju bara sin guldmedalj med hem. Jättenöjd och grattis. Ja, tack så mycket. Jättebra kämpa. Och vi ska säga Karima, du är från Majorna i Göteborg. Det stämmer, Majorna. Och du kommer från Säv? Ja, från Sävsjö, men jag jobbar ju här i Växjö så, och bor i Alvesta där, så jag hade inte så långt att ta mig hit idag. Kanske var det som avgjorde. Precis, det var uppladdningen där. Ni som inte har sprungit så många sådana här ultralopp tidigare, kan ni berätta hur är det att springa 6 timmar runt på en bana på 373 meter? Väldigt intressant, för att jag gillar inte alls springa på bana. Så att den längsta jag har sprungit på bana är 10 000. Och jag tyckte att det var hemskt. Så att jag tänkte 373, det kommer att gå åt alla håll. Men nej, det var kul faktiskt, det var bättre. Jag kände som att springa på den där röda bana kändes jätteskönt. Alltså inte för knät efter 6 timmar, men det var bra, tyckte jag. Ja, underlaget var jätteskönt. Det är nog bland det bästa man har sprungit på. Tycker jag också. Ja, de som har sprang på i Telekonsult Arena tidigare år klagade att det var lite hårdare underlag. Här är det lite mjukare och det är lite mer gynnsamt för att springa längre distanser. Vad tycker man om liksom det sociala att springa med så här många löpare samtidigt runt? Ja, visst, det var ju lite trångt i vissa passager, så, men det är en otrolig stämning. Det är faktiskt jättekul. Man hejar på och peppar varandra, så det är inga så här hard feelings eller så, utan det är fantastiskt. Det är nog bland det bästa faktiskt. Så det var jättekul lopp faktiskt. Så det kommer man ihåg. Vad har ni för mål framöver här nu när ni har klarat av det här? Aldrig mer, skulle jag säga. Det säger du nu, men vad säger du imorgon? Jag säger det nu, men imorgon kommer det att göra ont, så imorgon också. Men vi får se över morgon. Men 6 timmar, jag tycker det är ganska kul. Jag gillar inte alls springa på tid. Så att 70 kilometer skulle ha varit enklare i mitt huvud. Men vi får se vad barnen säger också. Eftersom de har varit mina små coachar under hela loppet. Ja, det är härligt att få lite extra uppmuntran från dem. Eller hur? Ja. Samuel, vad har du för mål framöver? Ja, trots segern så är man väl tveksam till fortsättning. Det var rätt jobbigt, var det. Men jag kan nog återkomma med den här frågan om ett par dagar, tror jag. För då kommer ni få blodat den. Då kanske man är sugen igen, jag vet inte. Då, precis. Ja, precis. Ja. Definitivt, ja. Maraton är ju rätt tufft, att man ligger mycket liksom på mjölksyratröskel och lite nära i alla fall. När man springer lite längre, har ni liksom funderat på liksom att dra upp ännu längre distanser för att testa på lite grann den här riktiga ultrakänslan att vara ute i en halv dag eller 24 timmar som flera av som springer här? Inte 24 timmar, men nästa år blir det maraton som är målet. Så ett ultra kanske under sommaren, men jag vet inte, på bana är väldigt speciellt. Ut i naturen? Ut i naturen kanske, ja.
Nej, de här 24 timmars löparna, det känns sinnessjukt. De är de riktiga segrarna, tycker jag. Att när man åker hem och duschar och äter och sen kämpar de sig igenom hela natten. Och sen, nej, de är otroliga faktiskt. Det är all heder åt dem. Det är riktigt imponerande. Jag tycker ni ser oförskämt pigga ut efter 6 timmar, måste jag säga. Ni kanske klarar 70 om ni hade kämpat lite extra där. Ja, precis. Ni ska ha stort tack och stort grattis till era segrar, båda två. Ja, tack så jättemycket. Vi ska se också om Johnny Hellneby som står en liten bit där borta, om vi kan få in honom i bild här också. Nu har vi ju tryckt ihop kameran lite, men vi tackar er så länge, så ska vi snacka lite med expert Hellneby här. Och höra hur det har varit att följa det här dramatiska 6-timmarsloppet från sidan. Nu har vi obemannade kameror här, så vi får sitta och mysa lite grann här i hörnen. Johnny, har du varit... Ja, precis. Vi får nästan sitta lite och sjunka in här. Ja. Har du varit med om ett sånt här dramatiskt 6-timmarslopp tidigare? Alltså, jag vet inte, ärligt talat. Det är ju alltid dramatik på något sätt i 6-timmars, för man jagar de där sista meterna. Och då är det fantastiskt att se hur mycket kraft man kan få ut ur kroppen fast man är så trött efter 5 timmar eller 5,5 eller vad det nu är. Och ändå så går det att få fram en spurt på slutet. Men nu så ska jag väl erkänna att jag att vi stöttade Karima när vi såg att hon låg ett varv efter Samuel när det var typ 40 minuter kvar ungefär. Så var vi på henne där och försökte hetsa lite till att du har chansen att vinna alltihopa. Så. Blev det för tidig långspurt? Ja, med facit i hand så blev det ju det. Faktiskt. För att hon hade ju greppet, men han kom tillbaka, om vi nu ser det som en liten duell här. Så med facit i hand så blev det för tidig långspurt. För att hade hon då fått in den lite senare så hade han nog inte kunnat svara. Nej, och Samuel förstod inte enligt vad han sa heller att det var så tajt mellan dem faktiskt på slut. Nej, jag kan misstänka det. Och för Samuel hade ju tidigare också haft en duell så att säga med Kristoffer som kom tvåa på här sidan. För Kristoffer ledde ju loppet jättelänge medan Samuel var mer jämn och gnetade in det. Så jag är inte säker att han såg den totalsegen vara i fara riktigt. Sen så, jag vet inte, totalsegen är ju inte så viktig egentligen, men det är ju kul för oss som publik att följa och se det här att Karima kan ta detta. Det var jättespännande, och nu blev det de två sista varven så sprang ju båda så fort de kunde. Det var ett otroligt spurttempo. Vad kan de ha haft liksom under 5 minuter kilometer på slutet? Ja, verkligen. Alltså, det ser ju ut som 3 minuters tempo. Det känns säkert så för löparna också. Men sen går det ju inte så fort för att de har redan sprungit i 5 timmar och 55 minuter. Det var riktigt, riktigt mäktigt att se. Och så när det blev så tajt. Ja, det var kul. De är ganska nya. Båda Karima har väl inte sprungit ultra tidigare. Samuel har gjort någon Lapplands ultra. Men tror du att liksom en sån här 6 timmar kan vara en bra ingång och kanske få lite blodad tarm på att springa andra ultralopp framöver? Ja, det tror jag verkligen. Alltså, mest för en mentalt som löpare så känns steget ganska lätt att ta till 6 timmars. När vi tittar till ultrakvaliteter eller vad det behövs för olika typer av löpare i ultralöpning, så kanske 6-timmarsloppet fortfarande är ganska likt en maraton i vad som krävs för att göra bra resultat. Men man får ju, precis som du säger, man får en blodad tand och man kan få känna på den här ultrastämningen, och just, men jag tror inte att Karima var beredd på att hela hallen här skulle liksom koka av att stötta henne för att på slutet, det visste inte hon när hon kom hit, så att det blir en speciell känsla. Och det blir det speciella att springa på en sån här varvbana också, där det hela tiden folk liksom, det tar bara ett par minuter innan man ser dem igen. Ja, och det är ju någonting som man inte vet om man inte har gjort såna här tävlingar förut, att många säger ju spontant att vad springer du bara runt på en 373 meters bana, det måste vara jättetråkigt. Men jag upplever att det är precis tvärtom, för det här har man ju sällskap hela tiden. Man, med andra löpare och med publiken eller vad vi supportboden och så. Så att
springer man ett trail-lopp då? Man är ju kan man ju vara ensam i många, många timmar där ute. Och det kan vara jobbigt på ett annat sätt. Men här är ju det här är ett socialt event. Och här får man verkligen känna på den här familjära stämningen och energin som det kan bli i Ultra. Vi får välkomna fler ultra eller fler tittare in i ultrafamiljen helt enkelt där. Vi har ju 24 timmars lopp också. André Rangelin passerar precis bakom oss. Han har hållit ett rätt högt tempo, 5:18, 5:19 de första timmarna här. Vad tror du om hans möjligheter när han startar så pass hårt? Ja, alltså jag vill ju inte vara en sur gammal gubbe. Men du har ju erfarenhet. Det är väldigt lätt att misstänka i det här läget att det inte kommer att hålla. Tror du då att det liksom blir att han liksom springer 200 km och sen går resten och ändå får 240 liksom, vilket är ett kanonresultat för de flesta? Eller blir det att när man liksom känner att när jag pallar inte längre att man liksom ger upp helt mentalt också? Ja, jag känner inte André på det sättet, och det är ju det som jag inte tror han gör själv heller. För när Elof sprang här för 3 år sedan, då när Elof gick in i väggen, då fortsatte han ju att gå. Så han fortsatte att krypa sig framåt, grå i ansiktet och sådär. Sen gjorde han en jättevändning och kom tillbaka. Men vad som händer med André om en liknande situation uppstår, det återstår ju att se. Och det är ju det som jag tror också är spännande för André själv. Vad händer med honom efter 17 timmar, 20 timmar om det går på tok? Alltså det vore ju jättehäftigt om det håller ihop. Men då blir det ju hur långt som helst. Så att det är... Kan han vara uppe och nosa på Elofs rekord till och med om han verkligen håller? Ja, men så är det ju. Han ligger ju på det. Jag har inte skattat vad han ligger på för fart. Men han måste ju ligga långt över det just för tillfället. Vi har Rune Larsson i lokalen också som vi ska snacka med senare ikväll. Han blev ju av med sitt nordiska rekord till Johan Stene i somras. Om det är ytterligare en som börjar upp och nosa, liksom, vad tror du, liksom, på vilket sätt inspireras han som liksom är lite ultralöpningens fader i Sverige? Alltså jag tror att Rune är... Jag tror ändå Rune tyckte att det var på tiden att bli av med rekordet. För han har hållit det i 30 år eller något sånt där. Och det har ju på något sätt... Runes prestation var ju oerhörd, men det är ju på något sätt ett tecken på att så bra har svensk ultralöpning nog inte varit på 30 år som på Runes tid. Och nu är vi tydligen där igen. Och sen tror jag också att Rune gillade att Johan Stene tog det. Det är ju svårt att tycka illa om Stene. Och nu vet jag att Rune är ju här lite för att finnas till hands för André, för André har ju en enorm potential, så att nu finns Runes här som resurs under det här dygnet för honom också, så att ja, det finns förutsättningar för någonting riktigt, riktigt häftigt. Ja, Elofs kan absolut vara i fara. Vi får se, om du tittar på det här så får du vara lite orolig, Elof. Vi har ju också två riktigt starka damer, Stefanie Macchiola från Tyskland som inte är särskilt långt efter André faktiskt, och Iris Frommans från Nederländerna som också startat. De ligger 2 och 3 totalt i 24 timmars. Har du någon liksom koll på hur det ligger till och någon som du liksom tror kan vakna till liv i den tävlingen? Ja, och där kanske jag är ännu grinigare gubbe, för att de är jag lite orolig för. De verkar ha lite kramper och kämpa lite redan nu efter 6 timmar. Så att där är jag nog ännu mer. André ser ju fortfarande otroligt stabil ut. Men både Iris och Stefanie ser ändå ut att ha mattats lite. Och jag ser lite grimaser här och där. Jag vet inte. Lite orolig där faktiskt.